Ja, i den här videon tänkte jag att vi ska se på ekvationslösning och vad vi gör om vi har parenteser i ekvation. Vi kommer att se på två exempel, och i det här första så har vi en sån situation där vi har 2 gånger x minus 1 är lika med x plus 5. Och före vi börjar med någonting annat så vill vi ha bort de här parenteserna som vi har, eller den här parentesen som vi har här i ekvationen. Och den får vi bort genom att multiplicera den här tvåan in hit i parentesen. Så att den blir först gånger x och sen gånger minus 1. Så att vi får 2x minus 2 gånger 1. Så det här minustecknet kommer här emellan. Det här är lika med x plus 5. Så förenklar vi skriva 2x minus 2 är lika med x plus 5. Då har vi en ekvation då som ser ut som, som vi har sett på tidigare. Och här nu då så vill vi ha bort x-termen från höga led, och sen vill vi också ha bort minus 2 från vänster led. Så att vi bara har x på vänstra sidan och bara tal på högra sidan. Vi börjar med att få bort det här x-et. Det gör vi med att ta minus x. Vi har x där och vill få bort det. Då tar vi minus x. Och det här gör då så att vi tar minus x på båda sidorna. Vi kan skriva ut det här mellansteget. Jag tänkte i den här första så skriver jag ut lite fler mellansteg. Så om vi skriver ut vad det här blir så är det 2x minus 2 minus x är lika med x plus 5 minus x. Så att vi tar minus x på båda sidorna. 2x minus x, det blir 1x minus 2, den har vi kvar där fortfarande, är lika med, och så har vi x minus x, det blir 0x, så egentligen ska vi ha 0x där. Men 0, det är ingenting, så vi skriver ingenting. Sen har vi plus 5, så vi sätter en 5 där. Sen har vi då den här minus 2an här i vänstra led, eller vänstra sidan, så den skulle vi också vilja ha bort. Så att vi har x ensam där. Då gör vi på samma sätt. Så att minus 2, för att få bort det, så måste vi sätta plus 2. Och då får vi x minus 2 plus 2 är lika med 5 plus 2. Så att vi sätter plus 2 på båda sidorna. Och då får vi att x minus 2 plus 2 är 0 är lika med 5 plus 2 som är 7. Där har vi då vårt svar. X är lika med 7. Så att först får man bort den där parentesen, man fixar bort den genom att multiplicera det där talet framför båda talen inne i parentesen. Sen så löser man, förenklar man det, och så löser man som vi har gjort tidigare. Jag tänkte vi se på ett exempel till här också, så att vi får mera övning på det här. Och så att vi får se lite annorlunda exempel. Vi har då den här situationen, minus 2x plus 6 är lika med minus 3. Och parentesen x minus 1. Så börjar vi på samma sätt som i förra. Vi vill ha bort den där parentesen. Vi multiplicerar båda talen med talet framför. Båda talen i parentesen med talet framför. Och då ska vi komma ihåg att det är inte bara 3
utan det är minus 3 som vi har där. Så om vi skriver ut det här så har vi då minus 2x plus 6 är lika med. Och så får vi minus 3 gånger x och så har vi minus 3 gånger minus 1. Och då sätter jag en parentes där också, för när vi har ett tal gånger ett negativt tal så blir det en parentes kring det där. Sen då förenklar vi. Minus 2x plus 6 är lika med minus 3x plus 3. Och då, nästa steg är då, liksom här tidigare, att vi vill ha bort det här minus 3x från högra ledet. Och det får vi då genom att ta plus 3x. Plus 3x. Så att vi har minus 3x och vill ha bort det från högra ledet, då tar vi plus 3x. Sen så ser vi, hur blir det då? Vi har minus 2x, vi sätter alltså till, vi adderar 3x till båda lederna. Så minus 2x plus 3x, det blir plus 1x. Så vi skriver x. Så får vi plus 6 är lika med, och så har vi minus 3x plus 3x, det blir 0. Och så har vi kvar plus 3. Så vi skriver 3 där. Och så vill vi ha bort plus 6 från vänstra sidan. Och då tar vi minus 6. X. Och så har vi plus 6 minus 6, det blir 0. Och så lika med 3 minus 6 som är minus 3. Och där är vårt svar. Som ni märkt skrev jag inte ut de här mellanstegen här som jag gjorde i den här tidigare. Men det är nog där bara att det inte är utskrivna. Så där. Det var då det här parenteser i ekvationen och hur vi jobbar med dem. Först jobbar vi med att få bort parentesen genom att multiplicera in det där talet framför parentesen med båda de här termerna inuti parentesen.